Hallå hallå! Välkomna tillbaka till en ny Lassemann-video. Idag tänkte jag att vi fortsätter där vi avslutade. Så att vi har en Discord så den kan ni gå och joina. Länk i beskrivningen. Förra veckan så körde vi ju några mysterier. Vi tänker att de var ganska rätta. De här kommer också vara ganska rätta bra. Men jag tror det kommer bli svårighetsgraden kommer höjas lite. Det var mer tutorial förra veckan och nu är det lite mer mysterie. Så vi kör. Välkommen tillbaka. Om du har en tv-kod, gå till kartan och mata in den. Eller om du vill så kan du... Vi kollar vilka vi har gjort. 1, 2, 3, 4. Så får du väl läsa. Om du vill spela om ett brott så är det bara att klicka på det diplomet. Då är om det du har klarat ett brott... skiffermysteriet vi ska till nu. Vi sprider den snart. T1S9Q8X3. Coolt! Ett koordinatsystem! Ta tag i stjärnorna och flytta dem till stället som koden visar. Hur då? Dra ut dem på kartan bara. Q7. En efter en. Och honom. Om du har matat in rätt kod så... Nej, kartan visar inte på en hemlig plats. Har du matat in koden på rätt sätt? Du kan ju alltid prova igen. Tänk på att sätta ut stjärnorna i rätt ordning. T1S9. Är det inte Q7 då? Det är O7 kanske. Nej, kartan visar inte på en hemlig plats. Har du matat in koden på rätt sätt? Du kan ju alltid prova igen. Tänk på att sätta ut stjärnorna i rätt ordning. T1 S9 Q8. Nej, kartan visar inte på en hemlig plats. Nej, inte Q8, 7. Har du matat in koden på rätt sätt? Du kan ju alltid prova igen. Jag kollar på den under. Tänk på att sätta ut stjärnorna i rätt ordning. Okej. Titta, en hemlig plats. Det kanske har skett ett brott. Ja. Vi sticker dit. Minns det är lite krångligt först, men nu kör vi. Jag minns. Senap, ketchup, ströbröd och... Vad är det där för låda? Mystiskt. Kolla, den är adresserad till Lasse-Majs detektivbyrå. Någon borde öppna den. Ja, då har du rätt i. Någon borde öppna den. Vi väntar så länge. Vad är det här? Jag känner igen den platsen. Det går ju inte att läsa det här meddelandet. Det verkar vara krypterat. Konstigt. Vi går till biblioteket i alla fall. Här är biblioteket. Här är det. Ja, där var den. Vad kan nu detta vara? Namnen. Vad kan nu detta vara? Korvstället. Det ser ut som guldgrejen. Okej, vad ska vi nu? Ja, vi tar kort på annars. Okej, vad ska vi nu? Ja, guld är affären, va? Här var ingen. Det var ingen på igen. Men det ser ut att vara pussel, så jag tänker vi gå till detektivbyrån. Och hit. Aha. På torget. Nu är han med. Carl. Ja, det var han som vann. Det är en av vi där. Från posten. Det är adresserat till oss. Om vi går till posten kan vi hämta ut. Paket finns hämta på posten. Då går vi till posten. Ja visst har jag ett paket till er. Ett ögonblick. Så där ja. Någon som skickar brevbomber till Lasse-Maja kanske. Jag undrar mest om det var värt allt spring. Vi får väl ta reda på det då. Oj, den här ser ju riktigt avancerad ut. Men vad är det? Jag tror att det är en skiffermaskin. Den krypterar meddelandet så bara vissa personer kan läsa dem. Man matar in en skiffernyckel som bestämmer hur maskinen ska byta en bokstav till en annan. Efter så skriver man in meddelandet man vill kryptera.
Okej, jag fattar. Jag hittar på en nyckel och skriver sen in mitt meddelande. Så blir det till ett skiffer. Sen för att läsa ett meddelande någon annan har skrivit måste man få deras nyckel och deras meddelande. Då skriver du in bägge och då kan du läsa det hemliga meddelandet. Så jag behöver två saker. Ett meddelande och en nyckel. Ja, det stämmer. Jag önskar att vi hade något meddelande att testa med. Men lappen som vi hittade i allra första lådan. Vi testar med den. Vi testar med den. Lägg ledtråd där. Okej. Okay. Den här ska vara 4 till 1 antar jag. Ska det vara ZX, LK, Y, Q, Y, B, H. Ni klarade. Ja, jag skriver inte mellan slag. Ni klarade. Och inte skriva tempordet. Det var ju jobbigt. Ja, vi gör så här. Q, A, R. C, Q ska C, Q. Mr. Från Mr. X. Fattar vad häftigt med en skiffermaskin. Den här kan man göra skoj med. Ja, verkligen. Men jag undrar vem den här Mr. X är. Ja, det är verkligen ett mysterium. Men det var ingen svår match för Lassomars detektivbyrå. Ytterligare ett diplom till väggen. Ja, bra. Ja, vi går vidare. Julpinchmysteriet. S1E5 Q7. Coolt, ett koordinatsystem. Ta tag i stjärnorna och flytta dem till stället som koden visar. Hur då? Dra ut dem på kartan bara, en efter en. Om du har matat in rätt kod så dyker upp en... Titta, en hemlig plats. Det kanske har skett ett brott. Vi sticker dit. Titta vilka fina dekorationer och ljus. Ja, är det inte lite tidigt att julpynta redan den 7? Fint. Tycker ni att det här anskrämliga plastjoxet är fint? Sluta prata dumheter. Hjälp mig ta ner det istället. Varför vill du ta ner det när du satt upp det en gång redan? Därför att det inte är jag som har satt upp det. Någon har smugit sig hit under natten och tejpat upp massor av jultrams. Jag driver en bokhandel och ingen cirkus. Jag önskar att jag kunde få reda på vem som gjort det. Så någon har julpyntat bokhandeln utan lov? Vad konstigt. Titta här då. Fotavtryck i nysnön. Christer där borta kanske har sett något. Han har ju varit ute och plogat med sin ombyggda gaffeltruck. Fråga honom. Ja, vi kanske ska undersöka vem som har satt upp julpyntet. Ja, hitta den skyldige så lovar jag att ni ska få något fint. Okej, vi tar fallet. Nu ska vi leta ledtrådar och misstänkta. Här finns ett tydligt fotavtryck. Mystiska fotavtryck. Det här fotavtrycket verkar vara från ett par rejäla vinterskor. Mungo. Skorna är från gympaskor. Kanske är hurtbullen Lollo Smith som joggat förbi. Här är någon tapp. Här är en ledtråd till. Det är en tejpapparat och det står Sorban på den. Sorban. Vi kanske ska gå och kolla vad Sorban hade för sig igår kväll. Jag har aldrig sett en sån här lampa förut. Undrar var den kommer ifrån. Vilken fin tejpapparat. Jag älskar tejpapparater. Hjälp! Alltså, det var inget farligt. Nej, kan inte hjälpa till med den, tyvärr. Jag kommer ihåg att Lollo Smith joggade förbi precis efter att jag hade plogat här i morse. Han stannade en stund utanför bokhandeln, vill jag minnas. Jag vet inte, fina avtryck. De måste tillhöra någon med rejäla vinterkängor. Jag är inte Lollo på bild här, va? Ja, vi går och pratar med Sorban. Nej, det var teater.
Ah, ni har hittat min tejpapparat. Vilken tur. Jag tappade den igår kväll. Känns lite mystiskt. Tja, kan inte säga att jag känner igen den. Men det var en lampförsäljare i staden. Om ni frågar honom, kanske han vet mer. Vi kollar. Han borde bo på hotellet då, va? Se där. En del av en ljusslinga av bekant modell. Jag är lampförsäljare till yrket, så jag är säker på min sak. Ja, just det. Jag måste hitta att Lollo bor också. Men han var lampförsäljare. Var kan Lollo vara? Jag måste ha sagt att du inte sett honom. Lollosmi. Om jag tänker lite då. Sitter och kollar på kartan bara. Ja du. Och kolla till guldhandeln. Ja, där är Lollo. Jag är alltid ute och joggar tidigt på morgonen. Oj. Inget konstigt med det. Ni ska inte lägga er i hur jag joggar. Nej, de där blaffiga avtrycken är inte mina. Jag har alltid sportskor på mig. Den där lampan har jag aldrig sett förut i hela mitt liv. Tjenare, latch och pryl. Men ingenting som har med mig att göra. Nej, jag har aldrig sett lampan. Jag tänker att lampförsäljaren, han hade ju sådana lampor här. Sannoliken, detta är en av sakerna vars syfte är dolt i mörker även för... Se där, en del av en ljusslinga av bekant modell. Jag är lampförsäljare till yrket. Han har inga moonboots, kanske. Eller, har han det? Ja, ska jag gå och kolla om det räcker som bevis. Bertil Luma, lampförsäljaren, han borde vara misstänkt. Nej, det var ingen... Jaha, han sa skyldig. Den här julpinslampan som vi hittade måste komma från Bertil Luma. Det pekar tydligt mot att det är han som är skyldig. Jag tror att vi ska kolla det med honom, om det stämmer. Bertil, är inte så att det är du som har julpyntat bokaffären? Du säljer precis samma lampor som nu sitter på husfasaden. Jaha. Så det är ni som har listat ut det hela. Jag hade förväntat mig att Jonas själv skulle söka rätt på mig. Men det verkar som att ni är klipskare än han är. Vi är här på uppdrag av honom. Han vill veta vem som är skyldig. Skyldig? Till att försöka göra världen lite ljusare. Det är bäst att vi går och pratar med Jonas då. Jaså Jonas, dina inhyrda detektiver fick tag på mig till slut. Om du hoppas på en ursäkt för dekorationerna så tänker jag göra dig besviken. Varför gjorde du det? Jag vill visa dig
hur fint och stämningsfullt det kan bli med ljus och glitter. Det är nu i den mörkaste tiden då vi behöver det som mest. Jag vet inte hur många komplimanger och kunder ditt tilltag har gett mig idag. Jag tycker fortfarande att det är osmakligt, men jag tänker låta det vara kvar. Jag hoppas att du också i sinom tid ser det som andra ser, Jonas. Nu ska jag ge mig av. Mitt arbete här är färdigt. Men jag kommer att återvända när ropen efter prydnadsbelysning återigen kallar mig. Adjö. Här då. Vad ska jag få för belöning då? Underlig filur det där, inte sant? Jag lovar er visst en belöning, va? Vad sägs om varsin deckare och ett fint diplom för er insats? Tack så mycket. Ja, det var ett rent nöje. Den där Bertil var verkligen konstig. Jag antar att det var bra att vi fick fast honom, så han och Jonas kunde bli sams. Bra jobbat. Ja. Nytt mysterie. Z4 V9 Z8 D. Coolt! Ett koordinatsystem! Ta tag i stjärnorna och flytta dem till stället som koden visar. Hur då? Dra ut dem på kartan bara. En efter en. Om du har matat in rätt kod så dyker upp en hemlig plats vi kan gå till. Nej, kartan visar inte på en hemlig plats. Har du matat in... Nej. Kartan visar inte... Titta, så. En hemlig plats. Ja, det kanske har skett ett brott. Vi sticker dit. Det är väl antikvitetshandeln? Ja, det är det. Vi fick ju ett e-mail som sa till oss att gå hit. Åh, jo, men kanske varför gjorde igen. Vi som det stod i mejlet? Kolla här. Vi vet ju inte vem det var ifrån. Kolla där borta. En blå lapp på fönstret. De bara hämtar okända paket och öppnar okända mejl och går till platser utan att veta vem som vill. Eller hon. Vem som vill att man ska dit. Han kallas ju Mr. X. Vi kanske kan få reda på vem det är snart. Hämta lappen. Det står något skrivet på. Bäst vi... Det är schiffrerare. Titta vilken fin schiffermaskin vi fick av Mr. X. Innan du använder den måste du ställa in en kod som ibland kallas nyckeln. Det gör du på de tre siffrorna i mitten. Tryck sen på tangenterna för att skriva in ditt hemliga meddelande. Ja, punkt blir också något. Ja. En punkt. Kyrkan, skåpet. Kanske. Vi går till kyrkan. Ja. Mm. Det är sånt här pussel igen då. Återlistan. Simhallen dörr. Simhallen. Ja, oj. Utgång. Tar den. Klicka på. Nej, inte kartan. Inte kartan. Här. Och. Hepp. Hepp. Nej. Koden först. Vi kan skriva in den. Först. GLCLGLCLGLCLC. Punkt K. RZ. Mellanslag. V. Punkt. O. T. Ö. Punkt. Vad säger du? Jaha, det är sant. Jaja. I. C. Punkt. K. R. R. Z. Är det rätt kod? Nej, det var inte. JC.KRZ mellanslag B. T. Punkt. Posten. Posten. Luckan. Posten. Luckan. Kör vi igen. PX. Punkt. Plagg. Nej. L. X. Sen punkt. Alltså. T. X. G. Banken. Tavlan. Banken. Tavlan. Det här kuvertet ser annorlunda ut än de andra. Annorlunda. Det innehåller en lapp. Jag tror att det är mer att vi ska pussla ihop bokstäverna till ett ord.
Det är såna här bokstäver som heter alfabet. Alfabetbokstäver. Vi kollar den här kuvert. Jag tror att det menar att vi ska pussla ihop bokstäverna till ett ord. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. Pym. K, Q, U, P, P. D, Z, N, M, E, D, N, U, A, P, U, N, E, D, B, S, K, M, S, F, K, D, gå dit. Alltså punkt. Ja. Bra, bara kasta om bokstäverna, gå dit. Ja ja. Gå till det här. Nej. Frågan är ett G eller C där nere. Men bin. Vad finns det ställen? Museet, skolan, kyrkan. Det finns ju nästan inga platser som heter så. Nej, det är klart. Jaha. Bensinmack. Det är då. Oj. Så är det mack. Bensinmacken går vi till då. Och nu måste jag bara kolla en grej här. Ja. Så. Netbox. Här, låda. Ett paket från Mr. X. Ett paket från Mr. X. Hoppas det är något fint. Mr. X kan verkligen hitta på kluriga pussel. Det var inte lätt att hitta det där paketet. Det kanske är en till fin present från Mr. X. Ja, man undrar hur det kan vara för något. Jag öppnar. Det ser ut som ett fingeravtryckssätt. Man använder den för att hitta fingeravtryck på ledtrådar. Vi har fått en CD-ROM också. Varför då? Det är säkert ett program för att jämföra fingeravtryck och matcha 2006. Dem mot olika personer. I så fall har den en databas med massor av personer och fingeravtryck i. Vad är en databas? Det är som en uppslagsbok inne i datorn. Där kan man söka efter olika saker. I detta fall fingeravtryck. Smidigt! Vilken fantastisk present! Det kommer att bli jättekul att undersöka fingeravtryck vi hittar i framtiden. Om vi sparkar igång datorn kan vi testa direkt. Men vi vet fortfarande inte mer om Mr. X. Ja då. Vi sparkar igång datorn. Nej. Nej, vi hoppar vidare. Nästa, så här. G8X0F3U6. Cool, ett koordinatsystem. Ta tag i stjärnorna och flytta dem till stället som koden visar. Hur då? Dra ut dem på kartan bara. En efter en. Om du har matat in rätt kod så dyker det upp en hemlig plats vi kan gå till. Titta, en hemlig plats. Hotellet. Det kanske har skett ett brott. Vi sticker dit. Ett brev till dig, Ronny. Oj. Ser ut som en räkning, jag är rädd. Åh nej, inte en till. Vi får hoppas på bättre post imorgon. Tjänare. Help, vad är detta? Telefonräkningen är ju på en förmögenhet.
Alla telefoner på hotellet har ringt för massor av pengar. Vem kan det vara som ringer så mycket? Jag måste göra något. Så här kan det ju inte fortsätta. Dyra räkningar? Ja, helt förskräckligt dyra. Jag misstänker att någon ur min personal ringer en massa dyra samtal i smyg. Problemet är att jag inte vet vem. Jag måste få bukt med detta problem, men man vet kanske kan inte använda hur. Du borde anlita ett par kluriga detektiver för att luska reda på vem som ringer upp alla dina pengar. Det var en mycket bra idé, men vart ska jag få tag på detectives? Du pratar med två stycken just nu. Okej, deal! Jag vill att ni får tag på skurken som ringer upp alla mina pengar. Alla i personalen har egen telefon där de arbetar. De får egentligen bara använda dem för samtal som rör deras arbete. Men jag tror att personen vi letar efter använder telefonerna till att ringa private samtal. Nu kan det bli läge att använda fingeravtryckssättet som vi har fått. Vad är det jag sa? Kom in här. Här har en telefon. Här fanns flera fingeravtryck som kan vara värda att ta en titt på. Här fanns flera fingeravtryck. Ja. Här har vi en telefon. Mer fingeravtryck. Kan bli klurigt det här. Här inne. På chefens kontor. Tydliga fingeravtryck. De borde... Aj. Gått ut helt. In här. Julbordet då. I köket kanske. Har du någon telefon? Vi tar fingeravtryck från den här telefonen också. Ja, vi går hem och kollar nu. Bråttom. Då får vi hitta de som jobbar på det här. Så att vi kanske lägger in. Vi börjar. Här. Första. Hotellpersonalen har vi här någonstans här uppe. Nu kanske jag bläddrar förbi dem. Det jag har gjort. Här. Ronnie. Inte Ronnie. Rune. Det är Rune, där ja. Det här är med det. Det är Pierre. Så Rune och Pierre. Där kan nog vara... Oj. Inte Gustav. Det är Ronny. Så har du den här bruna. Som är Pierre, ja. Pierre gånger. Två gånger, alltså Ronny och Rune. Ronny två gånger. Ja. Pierre. Här. Pierre är ju talla på alla telefoner. Han har ju varit på varenda telefon. Där är ju lite också. Ja. Ja, man kan skanna så här också. Men gud vad lång tid det tog. Matchar. Jag tycker vi skannar alla också. Vi skannar alla som har... Pierre på sig. Bling. Ronny. Jag kan ta Rune först, för den vet vilken telefon han har. Han har den som är på bilden här. Det här är Runes. Så ser du väl. Ronny på två nu, tror jag. Oj, min hals. Pling. Något som mikron klar. Hopp. Då går vi till här. Då ser vi här nu.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Att här har Pierre, va? Pierre har varit på 4. De har varit på 1 och Ronny på 2. Så därför tror jag det är Pierre som är skyldig. Kan man lägga in massa bevis? Alla telefonerna i hela hotellet har ringt för höga belopp. Men alla kan väl inte vara skyldiga? Pierres fingeravtryck verkar finnas på alla telefoner. Det är säkert han som är den skyldige. Vi måste till hotellet och prata med honom. Vi tror att det är du som har smugit omkring och ringt på alla telefonerna. Mörder! Ni har kommit på mig. Nej. Jag erkänner att det är jag som använt telefonerna. Hur visste ni att det var jag? Du lämnade fingeravtryck på alla telefoner och ringde mig. Vi insåg snabbt att det var du. Så det var alltså Pierre som har ringt upp massor av mina pengarna. Förklara dig, din skurk! Jo, alltså, jag är ledsen. Min mamma är sjuk och jag är så orolig hela tiden för hon ska känna sig ensam. Hon ligger på sjukhuset i Frankrike alldeles själv. Frankrike! Inte konstigt att räkningen är hög. Jaha, vad ska jag göra med dig nu då? Jag betalar tillbaka allt. Jag lovar. Det är bäst för dig det. I framtiden så får du säga till innan du ringer till din mamma. Förstått? Jag förstår, Ronny. Lasse och Maja, tack för er hjälp. Det är ingen orsak. Det hade inte gått att fortsätta med hans eviga ringande. Ni ska minsann få en ordentlig belöning. Ett fint diplom och gratis julbordsmat. Vad sägs om det? Oj, tackar, tackar. Fast jag tycker fortfarande synd om Pierres mamma. Jo, det är sant. Jag kanske de tjänar pärra nu alltså, Lasse och Maja. Efter jul. Eller, så han kan åka ner och hälsa på henne. Trots allt får det. Så är det ju snart. Grejer alltså. En massa grejer. Stångs kanske. Det är ett klurigt mysterium löst. Många fingeravtryck håller reda på. Ja, men vi klarar det. Bra jobbat. Ja. Men nu tänker jag att tiden har gått ganska långt. Så jag tänker att vi tar avslut det här. Så att gilla och kommentera någonting och prenumerera. Och så kan ni joina vår Discord om ni vill. Så hörs vi nästa gång vi spelar in. Så här då.